och välkomna ska ni vara till ett helt nytt race på min kanal. Ja, men det är ett helt nytt race, för den här har vi aldrig kört förut. Hej. Hej. Softis är sjuk. Ja, och trött. Softis är trött i alla fall. Lite sjuk och nyvaken kan man säga. Lite trött och nyvaken. Har du bytt i kläder igen? Jajamän. Nej, vad fan har du satt på trafiken? Det är väl du som vanligt. Du, det ska inte vara trafik på det här, för det sprängdes en NPC. Jag kan säga att det sprängdes en till. Jag valde faktiskt inte aktivt trafik på den här gången. Nej, men ofta så är ju det på default. Hopp. Tyvärr. Nej, men vad fan. Akuma, jag trodde man kunde köra över stenar medan. Ja. Det kunde man inte. Det kunde man inte, nej. Nej. Det här är alltså... Det här är Akumas vi kör här nu, och vi har inte valt de här. Eller ja, det har vi. Det var låst på en standard. Men, ja, det var låst på standard Akuman, så vi kunde inte göra customs. Nu har jag ingen custom Akuman då, vilket... så det spelar ingen roll för min del. Nej, inte jag heller. Men jag hade hellre kanske valt en ruffian eller något liknande. Ja, eller en cross. Hopp. Bara för att det är offroad. Ja. Nu trodde jag... Jaha, okej. Jaha. Tror du skulle välta de där... Ja, men det var ju stockar. Ja. Det går väl? Nej, jag tror inte det går. Jag är osäker. Nej! Vad var det där för någon jävla studs på han? För det finns ju... Det finns förbannat! Det finns ju stockar uppe i norr. I högar. Aha. De går ju att köra över liksom. De kan man ju inte välta. Välta. Men det kanske funkar i race. Det känns som att jag kommer med DNF på den här. Men det kändes inte som att jag ville testa. Holy Lord. Vad händer här? Vad händer här? Jag vet inte alls vad du sysslar med. Jag flyger ju som en bölja. Böljande blå. Flög inte du ner för backen? Ramlade du då? Klarar du dig? Jag klarar mig. Ja, det gjorde i och för sig jag med. Men jag ramlade på massa andra konstiga saker här. Jag har inte ramlat någon gången. Det går jättebra för mig. Det är ju intressant. Mycket point, intressant. Point to point. Ja. Det här var en tumme ner för mig. Det här var ett bra race. Jo, det var det. Jo, det tycker du också. Ja, kanske lite. Kanske lite, men det har ramlat så förbannat mycket. Nej, vem fan har satt på trafiken? Det fattar jag inte. Ja, det är ju som vanligt så är det ju du. Dåre. Som kan styra. Som styr de här grejerna. Jajamän. Ja, precis. Precis. Precis! Nej! Jag tycker att den här lilla bilen... Ja, nu är det här ingen bil. Men... Bil! Bilen! Jag tycker att den är lite svår att styra. Ja. Eller så är det för att... okontrollerbar! Eller så är det för att man inte är på vägen och kör. Ja. Att den är betydligt lättare att köra på vägen. Fast lutar jag mig framåt, vilket jävla pucko är. Vad ska du göra det för? Fan vet jag. I do not know. Stenar! Sten framför mig. Nej, sten framför mig! Jag kommer bli din här. Ja, det hoppas jag. Jag har ju ramlat så många gånger nu så att... Tekniskt sett så borde jag bli DNF. Ja, du har en bit kvar. Det har jag, ja. Låter inte trevligt. Nej. Ja. Nej. Ja. Kom igen då! Kom igen då! Ja! Fan, du tog det där. Boja! Det var någon sekund kvar eller något sånt, va? Jag har haft på sån här... parfym på mina handleder. Oj, orden som bara kokas ihop i huvudet nu. Kan du sluta koka ihop orden när du ställ? Nej, det går automatiskt. Det är ingenting jag styr över. Lemon Moto X heter den här. Vill du köra det här racet så finns den att ett ladda ner på Rockstars hemsida. Ja, det gör den. Eller bokmärka heter den. Man kanske inte laddar ner. Club. Social Club heter det faktiskt. Rockstars hemsida. Nej, jag är faktiskt inte så nyvaken idag, Softies. Det är du inte, nej. Vad är klockan nu? Klockan är 2. Jag vaknar 00:30. Sen gick jag upp 1. Ja, det gjorde du faktiskt. För jag var tvungen att kolla Twitter och sånt först. Woo! Custom Adder! Only Entity XF or Osiris. Ja, men då tar vi väl Osiris då. Osiris. För Entity XF...
F har jag inte. Ja, jag har städat om in Osiris, by the way. Jajamän. Den är helt kolsvart nu. Du har inte härmat mig då? Ja, det beror på vad du om din, och din är också helt kolsvart. Ja, det är den. Nej, det är den. Din är väl inte alls kolsvart? Nej, det var det faktiskt inte. Jag trodde den var det. Den såg väldigt svart ut på bilden där. Men den... Min är jätteskitig. Ah, den är krom och svart. Nice. Jajamän. Jag tyckte den här var lite... Min var gul och svart innan. Ja, det var den. Ja. Kanske du kommer ihåg. Ja. Nej, softis. Nej. Nej. Nej, vänta nu! Vänta nu! Den här har vi... Åh, så jävla snyggt! Den här har vi kört! Ja, det har vi. Oj, jävlar. Oj! Den fick inte jag. Jag krockar innan. Men den här har vi kört en gång. Ja, det har vi. Men det kan vara så, eftersom det var så här 100... När jag gjorde playlisten så var det typ så här 100 races. Ja. Jag kan ha dunkat in samma race 2 gånger i någon playlist. Eller ja, precis. För att jag skulle komma ihåg det här manuellt, vilka som jag hade lagt in då. Eftersom det inte blir någon bookmark på vilka man har lagt in i ett race eller en playlist. Nej, man kan inte markera överhuvudtaget. Oj. Så man måste komma ihåg vad alla race heter. Vad fan gör jag? Nej, jag får börja om. Jag missade den där så ofantligt korkat. Den lilla wallriden? Ja. Ja. Jag bara, jag förra gången när vi körde den här. Då missade du också den. Ja, varje gång. Ja. För jag glömde... Oj, jäv. Ja, jag kommer ihåg det, för jag vann den här gången... Förra gången vi körde den här. Ja. För du missade också den. Ja, jag glömde bort den. Svängde vänster där istället. Ah, här är du, den här bilen var ingen bra här. Vad hade jag sist? Jag hade äder sist. Ja, men du, det stod ingenting om det här sist. Eller var vi bara dumma? Nej, det stod inget. För jag kommer inte upp här nu. Det här klarar jag utan problem sist. Behöver inte göra någonting. Men ädern var det mycket bättre. Varför då klarar du första försöket? Ja. Den här klarar jag också med första försöket. Nej, du klarar inte alls det på första försöket med den. Du sa så här att det var problem att komma igenom hålet, eller vad du sa? Nej, men det var inte den här. Oh, jäklar, vad jag streamar! Jag flög upp på vägen! Jag såg! Det var därför jag sa, hej då! Jävla slipstream! Fan, vad jag hatar det! Ja, fast nu tog jag av trafik faktiskt. Ja. Ja, det gjorde jag. Jag stängde av trafik. När vi är inne på flygplatsen, det var ju trevligt. Att det inte varit någon trafik där. Ja, jag är en gemytlig människa, sånt. Ja. Men det där slipstream, det förstör ju mer än vad det hjälper. Åh, nej! Jo, det gör det visst det. Jaha. Du, det står en liten grej där man kan köra in i, Julian. Ja, då ska jag inte köra in i den då. Och där höll jag på att köra Skalman. Jag körde in i den ändå. Ja, jag sa ju att du inte skulle köra in i den. Förra gången så körde jag, så jag var inne i den. Jaha. Flög in i den och fastnade. Det var otippat. Det var... Du menar det där lilla fruktbåset? Ja, nej, det menar... Oj. Oj. Ja. Jag menar... Oj. Jag menar det faktiskt. Random pick. Jag menar... Det var en liten korg. Nej, inte en korg. Vad fan heter den som man drar efter sig? Ett barn. En... nej. En skrinda. Nej, vad fan heter det som man drar efter sig? Ja, det är en skrinda kan man dra efter sig. Ja, det är man kan dra efter sig. Man kan skrinda, men det var inte det jag menade. Vad heter det så här man drar med fyra hjul? Skrinda. En liten bil. En liten bebisbil. Ah, jag har inte en aning vad du menar. Ah, en vagn eller... Kolla nu. Buffel eller vad det kan vara. Oh yeah! Tumme upp för 360 stunt! Oh, ja. Jaha. Jo, men jag gjorde 360. Den här bilen går för fort. Jag flög upp på bron igen. Det gjorde jag. Ja. Blir du inte DNF då? Det var ju en tråkig historia. Det blir väl inte jag. Ja, du! Har du blivit det? Nej. Inte nu kanske, men du har blivit det. Ja. Nej. Det finns inte on record någonstans. Finns ingen bevis på det, menar du? Nej. Det gör du faktiskt inte. Jag tror att det finns en och en annan video på att du har blivit inne faktiskt. Oh, jag rankar upp crew 23. Men hur kommer jag upp på bron 2 gånger och du inte någon gång? Jag saktade ju ner kanske lite. Det tror ju inte jag. Jo då. Jag tror att du körde så mycket du orkar. Nej då, jag gjorde ju 360 där på det hoppet. Det finns bevis på den här videon. Det var inte meningen. Jo, det var meningen. Du, skriv i kommentarerna om det var meningen. Den får tumme upp mig. Det var ju meningen. Det är inte dem. Ja, men de ser ju att jag åkte rätt upp på hoppet. Och sen snurrade jag med den här knappen längst upp till höger. Den är RB. Alltså RL-knappen? Ja. Du också titta på dosan vad knapparna heter? Ja.
Ja, det gör jag med. RB heter den faktiskt. Och ja. LB, det är left och right. Button kanske. Epic wall ride! Åh, det här låter inte bra, Softies. Hör du? Big epic wall ride. Ja, det här blir en... Det blir, det blir en adder, tror jag faktiskt. Ja, det blir... Det här, ja. Jag känner igen texten på den här. Ja, ja. Bla, bla, bla på utländskt språk och sen good luck. Ja, Big Epic War Ride, 3 utropstecken. Jag tror att det var på min förra video, då var det triple... Vad heter den då? Triple Wall Ride, någonting. Och sen stod det också triple på... Triple Flip Wall Ride, heter den. Italienska eller något sånt där. Och sen var good luck. Och så tre utropstecken också. Ja. Det är inte den här banan, va? Nej, nej, nej. Men det är nog samma skapare. Jajamän. Det kan det ju vara. Det är det nog... Med största sannolikhet faktiskt. Så är det nog faktiskt. Hur många varv tog jag? 2. Nice. Det gjorde du. Slipstream! Hello! Nej! Wow! Nej! Nej! Jag får börja om det där. Jag flög långt! Ja, långt över vad jag skulle någonstans. Ja, jag flög också alldeles för långt utan slipstream. Kan jag tala om. Man ska ju landa innan huset där. Oh. Och ändå körde jag inte så fort, tyckte jag. Nej, jag landade fan efter. Jag landade på huset. Aha, nice. Hej. Då vet jag nästa gång. Att ja, till man nästa varv. Tar man det lite lugnare. Jag trodde att jag landade så långt för att jag fick slipstream. Det var inte därför. Eller ja. Det var det väl lite, men det var inte... Jag landade ju över ändå. Ja, jo, det gjorde jag faktiskt också. Har du sett Wallriden än, eller? Aj. Aj. Den är nog på slutet här. Nej, men vad fan! Nu landar jag i en container. Kommer jag av den här containern nu, eller? Jag vet inte jag vad det är för container. Jag har pimpat min äder, by the way. Vad tycker ni om den? Den är helt matt, svart och orange nu. Oj, vänta. Oj. Okej, här är Wallriden. I'll be soon be there. Åh nej! Ja, jag håller på att åka uppe på wallriden hela vägen. Jag tar i när jag kör. Det här vet jag inte om den var så... Nej, det är en sån här studsig wallride som man hoppar mellan varje container. Hopp! Oj, nej! Ja, så började jag lagga när jag kom upp på den. Alltså, FPS-droppa. Ja, vattnet. Jag tar first person här. Har du klarat det redan? Nej. Jag måste nog ta mer fart, tror jag. Oh, snap! Det tror jag med. Jag ramlade av efter halva wallriden. Ja, det är jag med. Det känns som att det går för sakta. Oj, nu ska jag se. Vart är wallriden? Nu ska jag ta det lite lugnt här. Åka fram och kolla vart den är någonstans. Åh, jäklar. Vadå wrong way? Jaha, det är för att checkpointen är ute i luften där. Ja. Alltså, den är ganska stor den här wallriden. Ja, och den var inte... Den var... Oj. Den var så hackig. Det skumpar hela tiden emellan... Kom igen nu då. Boost på. Emellan... containrarna. Tyst det blir. Nailed it! Oj. Ja, nu är jag skalman här också. Nej. Åh, okej, det var 2 laps. Ja, just det kom vi överens om. Ja. Det har vi kommit överens om. Det är 2 laps. Det var inte så svårt den där, Softies. Det gäller bara att du får ju bara. Du får ju ta mycket fart. Jag tog fart ända bort i huskanten. Men bilen snurrar runt. Nu tar jag det lite lugnt här. Arslet hasar ner. För att det inte finns något grepp. Softies, när du ska köra över det hoppet. Ta det inte för lugnt, för då landar du i vattnet. Vilket hopp? Det där när man flög över i checkpointen, vet du. Ja, men jag kommer inte komma över wallriden. Hopp! För snart blir jag irriterad och då gör jag ingenting mer sen, så blir det bra med det. Jajamän! Så kan du köra i mål själv. Ja, lite så. För det här var inte... Alltså, då får väl göra det ordentligt. Men du måste ju köra first person, Softies. Jag gör det! First person. Det var någon som skrev en kommentar. Jag gillar first person. Med ett ö. Bara för att jag säger så. Det finns ju såna här, jag har sett folk i singleplayer så gör de så här med skateboardramper. Det ser ju skitfint ut. Ja, ja! Varför gör de inte det här? Alltså containrar. När det finns sådana där riktiga.
Men för det blir ju jättefint när de gör med det och jätteslätt och bra. Men frågan är om det ens om det går att ramla ur en sån. Det är väl det som är tanken att det ska vara så här lite svårt kanske. Jo, men det går ju att ramla ur en sån, det har jag ju sett. En skateboardramp. Ja. Jag har hört att de ska göra det lättare att göra loops. Ja, det hoppas jag ju verkligen. Ja, fan, jag kommer inte ens upp på taket. Så att de blir, alltså inte för min del, men så att de blir lätt, alltså bättre gjorda. Oh. Hopp! Jag ska ju inte göra några race, men de, racen jag kör kan ju vara trevligt om de är bättre gjorda och liksom slätare. Trevligare. Ja, men alltså så de inte blir så här skuttiga och hoppiga. De skulle lagt till såna här helt släta ramper istället. Ja, som är till för custom races. Det behöver inte vara grejer som är i världen som man plockar. Det skulle de absolut kunna göra. Nu kommer inte jag här över på andra för att ta lite mer fart. Jag ser inte ens hur långt bak jag kör här. Nailar du den förresten? Ja. Det gjorde jag. Men det är inte så bra. Nu sitter jag fast under en ramp här. Det är inte så bra att du nailar den, för nu sitter jag ju fast där uppe. Ja, jag satt fast under en ramp här så att på taket. Nice. Den var för smal så jag kunde inte vrida upp mig heller. Men det är nog lugnt. Jag har ju precis gått in på andra varvet. Det är inte så jävla lugnt om jag kör så här dåligt, softies. Ja, men jag kör ju lika dåligt, ja. Äh. Jo. Äh. Det är ju därför jag är tvåa. Så att, Jo, men om du nailar den på första försöket nu. Ja, fast det gör jag inte. Oj, nu kanske... Nej! Jag höll på att landa uppe på en sån här lampa som de brukar funta på med motorcyklar. Vad? Det hoppar den här gången! Jag säger ju att det hoppar sin i helvete. Ja, men det hoppade inte så första varvet jag körde. Nej, för mig gjorde det verkligen det. Eller ja, det kanske gjorde det, men... Och så åker arslet ner för att arslet tappar grepp. Ja! Ja, precis. Fan, skulle valt en annan bil än Ädern känner jag just nu. Typ... Ja, lite ansats här så det kanske hade gått lättare med Centorno. Bara för axets skull. Kom igen nu då. Kom igen. Ja, där. Bra där. Bra där. Oj. Nice. Nu satt jag den åtminstone. Ja. Boja. Nu ska vi se vart du är någonstans. Åh, nu är slut på kaffet också. Oh, det var lite nervigt känner jag. Ja, lite sådär. Sådär hade jag också problem med att den tappade grepp. Tumma upp för att jag inte kom i mål. Ja, nice. Det kan ni få... DNF! Nu finns det bevis! Ja, det finns ju massvis bevis. Du får ju klippa bort det, förstår du väl? Nej, tänker jag inte göra. Det är väl klart att du måste göra. Tänker jag inte göra. Oj. Varför inte? Därför att det blir DNF. Men sånt här kan ju inte vara med på YouTubes. På YouTubes. YouTubes. Ja, det kan det faktiskt. Gott folk, glöm inte att trycka tummen upp. Glöm heller inte att prenumerera. Och kolla in Softies kanal. Han är lite liten idag. Han känner sig lite liten idag. Ja, jag känner mig lite liten, gör jag. Ja, det gör han faktiskt. Vi kan få ge en tumme upp för det. Det blir en tumme upp på den. Ha det gott nu! Hej då!